Förra året släppte vi i Sverige ut 58 miljoner ton koldioxid, varav vägtransporter stod för en tredjedel. Framtidens transporter måste bli miljövänligare, men också säkrare. Förra året skedde det runt 70 000 trafikolyckor i Sverige och 264 personer omkom. På AstraZero utanför Borås så bygger man en bana för att testa så kallade aktiva säkerhetssystem som bygger på att tekniken i bilarna ska gå in och hjälpa oss att rädda liv. Vi bygger en provbana för aktiv säkerhet och det är världens första i sitt slag och vi har satsat på att bli världens bästa provbana också vad gäller teknisk nivå och provningsmöjligheter. Syftet är egentligen att tillgodose svensk industri främst då med en provningsmöjlighet som inte har funnits tidigare då för aktiva säkerhetssystem. Om man ska likna de här med någonting annat då, så kan man säga att det passiva säkerhetssystemet är en huvudvärkstablett då. Och aktiva säkerhetssystem är en behandling då för att undvika att få effekten då. Hur stort är området? 300 hektar mark är det här som är byggt på. Testbanan är byggd i fyra olika delar. Den första delen är landsväg och här testas de vanligaste farorna som sker på en landsväg i 70-90 km i timmen. Och det här är alltså testlandsvägen nu, det här är byggt. Det är en provbana vi åker på nu, som vi kallar för landsvägen. Den är 5,7 km lång och vi kommer att komma till olika hotspots på banan då. Hinderplatser även kallat då, men vi har även fyrvägskorsningar och busshållsplatser då. Ja, den banedelen vi åker på just nu då, det är ju den här höghastighetsytan. Den här är en droppformad cirkel. Cirkel är 240 meter i diameter. Och så har vi några droppar och två håll, så totalt är det ungefär 80 000 kvadratmeter. Innan man släpper säkerhetssystem på marknaden, överhuvudtaget bilar på marknaden, så måste man ju prova funktionen i en autentisk miljö då. I stadsmiljön testas situationer som att gångtrafikanter går ut på vägen, bussar kör ut från busskurerna och system för fickparkering. Staden har tre tillfartsvägar, 150 meter är varje som sträcka in mot korset då, för att få upp då en stadshastighet då, runda slänga 50 km i timmen. Och sen har vi i staden byggs det fyra kvarter, men det är planerat nio kvarter. Och där har vi även en yta bakom på ganska många kvadratmeter för att kunna göra parkeringsytor och övning för självparkerande system. Den fjärde och sista delen är motorvägsleden. Här ska det gå att testa situationer med flera bilar på vägen samtidigt. Omkörningar och döda vinkeln är två sådana situationer till exempel. Det blir fyra filer då, två i varje riktning, eller om man vill kombinera dem och köra alla för samma håll. Eller. Så det är ju, ska ju vara så flexibelt som möjligt då. Det är många som har blivit intresserade utomlands att få komma hit och göra sina tester. I och med att vi är den första provbanan i sitt slag då, så är det ju så att det är ju stort intresse. Vad kan vi erbjuda andra biltillverkare då, utanför Sverige? Precis där vi är nu. Om bara några månader kommer framtiden rulla här. Jajamän, här kommer framtiden verkligen rulla. Tack vare testbanan så kan aktiva system utvecklas och finjusteras för att i framtiden rädda liv. Någon som också jobbar med smarta transporter är Leif Asp på Sveria Sicom i Mölndal. Han har varit med och utvecklat ett kompositmaterial som både kan göra bilen lättare och samtidigt lagra energi. Vi jobbar med polymera fiberkompositer. Det är vad vi på Sveria Sicom gör. Och vad betyder det egentligen? Det är ett lättviktsmaterial med
väldigt goda mekaniska egenskaper som kan ha det. Vi kan ha det i flygplansvingar eller i sportutrustning som innebandyklubbor eller i bilar för den delen. Och så får du mycket lägre vikt på det som du använder dig. Och en sak som vi har sett är ju ett behov av att göra bilar efter om man vill göra elbilar. För det är så att en bil i stadstrafik, när den kör och stannar och startar, så är det stort sett rullmotstånd och det som är kopplat till vikten på bilen som avgör hur mycket energi som går åt. Så kan man göra en bil lättare så avgår det mycket mindre energi. Och det kan ju vara i en vanlig bil med förbränningsmotor att det blir mindre utsläpp. Men det kan också vara i en elbil att man kan åka längre på en laddning. Så kan man då halvera vikten på en bil så kan man i princip dubbla sträckan man kan åka med en elbil eller halvera utsläppen med bränsle. Så därför är lättviktig bilen i stan extremt viktig. Här har vi lagt den som tak i en bil här och så har vi tagit bort batterin här så vi använder den för att tända lamporna men jag visar inte det nu utan bara att vi har monterat det här lättviktsmaterialet som tak då får man också ner tyngdpunkten på bilen och får ner vikten på bilen. Mm. Så man kan ha ett material då som inte bara är starkt och styvt utan också kan vara energikälla så, ja, just det. Så det är ju smart va. Man kanske kan lägga ut det i golvet och ladda på massa olika punkter, ladda snabbt istället för att ladda sakta. Nu har man en stor kabel som ska in i ett pack med batterier. Det finns många möjligheter med fria formen och att ha flera funktioner i samma material. Då. Men det skulle kunna betyda, alltså enkelt uttryckt, att man egentligen bygger bilen av själva batteriet? Ja, i princip. Det finns idag 1 miljard bilar i världen. År 2050 beräknas den siffran vara 3 miljarder. Den svenska regeringen har satt som mål att alla Sveriges fordon ska vara helt utan fossila bränslen till 2030. Men fortfarande är över 90% av de drivmedel vi använder oljebaserade. Elbilar är en av lösningarna för att spara på miljön. Men för att nå det här klimatmålet och nollvisionen i trafiken behövs mer forskning